Nej, jag behöver jag säga mer än sådär. Tjena där, Linus här ifrån Autodude. Nu ska jag berätta lite om en produkt och den produkt som jag ska berätta om och visa hur den fungerar är King Carter Control Snow Foam. Det är ett förtvättsmedel, men man kan även kalla det för alkalisk avfettning. Men vi kallar det för förtvättsmedel för att göra det väldigt tydligt att man använder det vid just förtvätten. Förtvätten är ett av de viktigaste stegen vid bilvården för att meningen med det är att du ska ta bort så mycket lös smuts som möjligt innan du går på med handtvätten. Och tar du bort den lösa smutsen innan du går på med handtvätten och går på och kör med tvätthandske så kommer du minimera risken att skapa nya repor. Medlet är väldigt skonsamt mot både lack, lackskydd och vaxlager vilket gör att den är grym att använda som en underhållstvätt. Och du får bäst effekt när du använder den i en foamlast och medlet får en så lång verkningstid som möjligt. Så jag tänkte visa här lite hur det går till när vi lägger på skummet på bilen, låter det verka och sen spolar av. Då har jag lagt på skummet på bilen och medlet börjar direkt verka med smutsen. Och det löser upp smutsen, lyfter smutsen och tar det med sig ner från bilen. Det här medlet kan man använda på alla lackade ytor, fälgar, även soufflettak och sådär. Så det är bara att köra på. Är bilen väldigt skitig så kan man lägga på ett nytt lager av skum. Så låter man det verka 5-10 minuter, något sånt där, så länge det inte bara torkar på ytan. Sen är det dags att spola av. Spolat av bilen och tänk verkligen på att du ska spola bort allt medel och allt smuts som finns kvar. Nu har vi fått bort väldigt mycket av den här lösa smutsen och nu kan man gå vidare till nästa steg som kan vara handtvätten då. Eller så har vi bara gjort en enkel underhållstvätt. Och om du har lackskyddat bilen eller vaxat bilen så får du en smuts- och vattenavsättande yta. Och då räcker faktiskt detta väldigt ofta som en enkel underhållstvätt. Skumma på, låt verka, spola av 50 minuter så har du fått bilen väldigt ren på den enkla tvättmetoden med väldigt lite ansträngning. Inte illa.